Tja! Pia, vad var namnet? Jag ska vara ärlig med er. Jag kan inte ett smack om handboll. Men det vill jag ändra på. Därför har jag sökt praktik hos Handbollskanalen som under den här helgen är på USM i Uppsala. Och i programserien Keva i klistret så kommer att rädda våra kunskaper. Vi kommer att träffa allt från spelare till ledare till en annan person i korvkön helt enkelt. Och vem vet, i slutändan så är det kanske jag som kommenterar handboll tillsammans med slangen Wislander i direktsänd TV. Solo winner, det är upplagt till fest. Nu kör vi, häng med! Första dagen här på USM och på min praktik med Handbollskanalen. Och jag tänker att vi vänder oss direkt till det absolut viktigaste när det kommer till såna här tävlingar. Eller, jag tycker att det är viktigaste i alla fall. Det är alla volontärer som hjälper till. Och vad passar då bättre än att starta med de som faktiskt släpper in oss här inne? Vi ska se, de var tydligen relativt nya också. Hallå! Håller ni på att lämna lite band här? Ja, jag håller på att sprätta upp alla för de blåa går ju åt nu första dagen. Och vad är de blåa för någonting då? Hela helgen. Hela helgen alltså är de blåa. Jag tänker att vi börjar väldigt simpelt här. Vad heter du för någonting? Tova. Och du heter? Kajsa. En till? Kajsa. Kajsa, och ni är alltså volontärer. Men spelar ni handboll själva? Ja, det är vi. Båda två. Båda två spelar handboll själva och så... Varför liksom är man här och hjälper till? Är det för att liksom få se handboll eller är det bara för att ni är tvingade av föreningen? Lite både och. Jag tror jag har tagit på mig mer pass än vad man behöver. För att då får man ju komma in hit gratis och kolla handboll. Ja, men jag är samma. Både hjälpa till och kolla. Det här är det roligaste på hela året tycker jag, handbollsmässigt. Så mycket kunskap och vilja och framtida talanger på ett och samma ställe. Så det är jättekul. Kul. Och om vi gör en liten prediction då. Vilka tror ni vinner? Gud, jag har faktiskt jättedålig koll i år. Men det är väl, jag skulle tippa på något Skånelag igen, eller Göteborg. Så får vi se. Jag får säga då att jag hejar på Spånga. Tack så jättemycket och kör hårt idag.